Isotropolis. Släpp fram mig! Konstapel Makron här. Vi har en 10-31. Jag har baxat den! Konstapel Hobbs, jag jagar en misstänkt! Hon har bara 48 timmar att lösa fallet. Vi måste kolla den här bilskylten. Flash är snabbaste handläggaren här. Han kollar skylten på nolltid. Från skaparna av Frost och Big Hero 6. Vänta. Är alla sengångare? Va? Antyder du att en sengångare inte kan vara snabb? Flash lilla får blixten och stå stilla. Kul att se dig, kompis. Kul att se dig också. Konstapel Judy Hopps, sätt på det. Hur står det till? Jag mår ganska bra. Hyfsat. Vad? Vilket flyt, va? Kan jag göra? Jo, jag behöver hjälp med att kolla för dig. Jag behöver alltså idag. Jo, jag behöver hjälp med att kolla en registreringsskylt och vi har väldigt väldigt bråttom. Vilken skylt? 29 T. Gäller det? 29 THD 03. 29 T HD 03. Ett H D 03. D 03. 03. Du, Flash, vill du höra en gåta? Nej! Visst. Okej. Vad kallar man en trepucklad kamel? Jag vet inte. Gravid. Ha. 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 Ja, jätteroligt, jätteroligt. Men kan vi försöka fokusera lite på det där? Va? Nej, nej, nej. Priscilla. Åh, nej! Ja. Flash. Vad kallar man en trepucklad kamel? Gravid. Okej, bra. Vi fattar. Snälla, pucklad. Bara. Disney, Zootropolis. Kom igen, snabbt börja rusningstrafiken. Redan mörkt. Biopremiär 24 februari.